Hej och välkommen tillbaka till min kanal. I min långa genomgång av Gamla Nog är jag nu framme på 02 hösten. Jag kastar mig rakt in i uppgifterna. Uppgift 1. Det ordinarie priset på en skjorta som såldes på rea var 600 kronor. Inför slutrean sänktes priset till halva ursprungliga reapriset. Vad var det ursprungliga reapriset på skjortan? Jag tolkar det så här att vi har ett normalpris. Det är 600 kronor. Så har vi ett reapris. Och det kallas för R kronor. Och så har vi ett slutreapris. Och det är hälften av R. Alltså R genom 2. Så täcker jag för mina alternativ på mitt vanliga sätt. I verkligheten så är det ju en rätt så lång blyertspenna som jag lägger över alternativen. Info 1. Priset vid slutrean var 690 kronor lägre än det ordinarie priset. Då gör en liten tabell här. 1. Så vet vi då att skillnaden mellan slutreapriset och ordinarie priset var 390 kronor. Då kan vi räkna ut vilket slutreapris vi hade. Och då vet vi att det första ursprungliga reapriset, jag stryker under det, det som de frågar efter. Ja, det är dubbelt så mycket som slutreapriset. Så vi kan svara på frågan med ettan. Plus för ett. Nu har jag täckt över ett. Info 2. Det ursprungliga reapriset var 100% högre än priset vid slutrean. Ja, men det vet vi ju redan. Det stod i förutsättningarna att det ena var hälften av det andra. Så den ger ingen information. Så det blir nolla för tvåan. Vi kan alltså svara på frågan med 1, men ej med 2. Så rätt svar är A, Adam. Uppgift 2. Malin har en chokladask som innehåller ren choklad. Vad väger chokladen i asken? Vi har alltså en ask som jag säger väger A. Och så har vi då den rena chokladen. Och den får väga C då. Info 1. Chokladen utgör 70% av den totala vikten. Det borde kunna ge en sån här ekvation då. Som att chokladen... Den väger 0,7 gånger totala vikten som är C plus A. Då kan jag direkt säga att jag har en ekvation och två obekanta så det kommer inte att gå. Dessutom, det finns ju ingenstans där det står gram. Vi ska ju svara väl någonting som är gram. Och vi har ingen information hittills där sorten gram är nämnd. Så jag kan direkt säga att ettan kommer inte att gå. Nolla för ettan. Info 2. Asken väger 180 gram mindre än chokladen. Jag kan säga direkt att det här kommer ju inte att gå. Det kan ju vara så att asken väger 1 kilo och chokladen 1180 gram eller... Asken väger 1 gram och chokladen väger 181 gram. Det är så väldigt odefinierat så det blir nolla för det. Då måste vi fråga om 1 och 2 kan kombineras. Tvåan ger mig den här ekvationen då att A är lika med vad chokladen väger minus 180 gram.
har vi sett. Nu har vi två ekvationer, vi har två obekanta. Det här ser väldigt bra ut. Vi kommer att kunna lösa detta. Så vi kan svara på frågan med 1 och 2 tillsammans. Alltså blir rätt svar C, Caesar. Uppgift 3. Vid en vattenpumpning så har vi två behållare, A och B. Så vi pumpar vatten från A till B. Och samtidigt så pumpar vi vatten från B ner på marken. Och i behållaren A sjunker vattennivån konstant med 15 cm per minut. Sjunker eller stiger vattennivån i vattenbehållaren B? Det de frågar är alltså då, pumpar vi ut vatten ur B fortare än vad vi pumpar in det från A? Jag tittar på 1. Vattenbehållare B har större diameter än vattenbehållare A. Det säger väl ändå ingenting. Frågan är ju fort som vi pumpade från B ner till marken. Så det blir nolla för ettan. Titta på tvåan. När 30 kubikcentimeter vatten pumpas ur vattenbehållare B så pumpas 45 ur vattenbehållare A. Här säger vi att det kommer in vatten fortare till B än vad vi pumpar ur det. Det kommer in 45 och det försvinner bara 30. Det måste väl innebära att vattennivån i B höjs. Det är viktigt att vi kan svara på frågan om nivån sjunker eller stiger. Och det kan vi uppenbart göra med info 2, så det blir ett plus där. Vi kan alltså svara på frågan med info 2 men inte med info 1, så rätt svar det blir B, Bertil. Uppgift 4. Det här är typiskt att det brukar finnas en lite knepig uppgift där det är saker och ting som rör sig. Vi har tre kamrater, A, B och C. De åker i varsin bil från arbetsplatsen till sina respektive hem. Vem höll den högsta medelhastigheten, frågar vi. Jag stryker under där för att minnas frågan. Det är vem som åker fortast. Info 1. Brutus då hade 12 km kortare väg än Caesar. Men vi vet ju ingenting om hur fort de körde. Och August hemfärd tog 10 minuter längre än Caesar. Men vi vet inte hur långt han hade att åka. Så vi vet absolut ingenting för att svara på frågan vem som körde fortast. Det blir nolla för ettan. Info 2. Vi får veta att Brutus hastighet var 60 km i timmen och att då A, han färdades 18 km längre än Caesar. Det säger ju ingenting om vem som körde fortast, så det blir nolla också där. Och då blir frågan om vi kan kombinera de här uppgifterna och säga vem som körde fortast. Jag kan ju faktiskt börja med att säga att det kan inte vara A och det kan inte vara B och heller inte D. Vi kan inte svara på frågan med någon av de här uppgifterna. Så frågan är det så att vi kan svara på frågan med 1 tillsammans med 2 eller om inte alls går. För att lösa detta så resonerar jag som så att jag antar då i och för sig fysikaliskt orimliga värden. Vi vet ju inte hur långt August och Caesar hade att åka. Antag att det är 1000 km. I stort sett så åker de ju lika långt då. Men August han behöver 10 minuter mer än vad Caesar behöver. De kan ju åka faktiskt ofantligt fort.
Och då åker de fortare än vad Brutus gör. Så då kan vi säga att det är någon av August och Caesar som reser fortast. Jag löser den här uppgiften genom att göra några antaganden som i och för sig kan vara fysikaliskt omöjliga, men som ändå illustrerar tankegången. Jag tänker så här, att Caesar han bor ju närmare arbetsplatsen än vad August gör. Anta att han bor väldigt, väldigt nära. En millimeter ifrån den ungefär, va? För att ta i och larva sig. Då så kommer August att färdas så här. Då har han 18 kilometer hem. 18 kilometer plus den här millimetern. Och jag skriver upp här för August. 18 kilometer. Det tar 10 minuter. Det innebär att Augusts hastighet. August V skriver då så här. Jag hittar på beteckningar här. 6 gånger 18 kilometer. Så hans hastighet den blir då 108 kilometer i timmen. Så det är en möjlig lösning att han kör i 108. Men vi vet ju ingenting om hur fort Caesar kör. Det är ju ingen sträcka alls han har att tala om. Han kanske kör med 1000 kilometer i timmen. Det stämmer med förutsättningarna, fast kanske inte med det fysikaliska. Han kan också köra som en oerhört långsam snigel. Han kommer ändå fram på 0 sekunder. Så Caesar, han är helt odefinierad. Jag skriver det. Caesar, helt odefinierad. Han kan vara den som kör fortast, han kan vara den som kör saktast. Vi vet inte. Därför kan vi inte svara på frågan med den här magra informationen. Så rätt svar det får då bli E, ej genom de båda påståendena. Uppgift 5. Det är 2 män och en kvinna. De har en sammanlagd ålder av 94 år. Hur gammal är den yngste mannen? Jag börjar med att göra en ekvation utifrån info 0, ingressen. Jag sätter 0 så här då. Och de här männen, en är yngst och en är äldst. Jag kallar den äldste för E, den yngste för Y och så har vi kvinnan. Summan av deras åldrar är 94 år. Det är vad vi vet ur information 0. Så tittar jag då på information 1. Åldersskillnaden mellan männen är 3 år. Då säger vi att E är lika med vad yngre är plus 3 år. Kvinnan är 1 år äldre än en av männen. Om vi vet att kvinnan är 1 år äldre än E, ja då har vi ju 3 ekvationer. Men kvinnan kan ju också vara 1 år äldre än Y. Ja, då har vi också 3 ekvationer. I båda kan vi lösa, men vi vet ju inte vilken variant som är korrekt. Att kvinnan är äldre än den äldre eller den yngre. Så det går inte att svara på frågan. Jag skriver så här för att minnas det. Kvinnan är lika med E plus 1. Eller att kvinnan är lika med Y plus 1. Vet vi vilket hade det alltså gått, men nu vet vi inte det och då går det inte. Så det blir nolla för ettan. Ja, nu tänkte jag över ettan. Och då har vi tvåan här. En av männen är 2 år äldre än kvinnan. En av männen. Men jag vet inte vilken. Så en del är det så här att det är den äldre som är 2 år äldre än kvinnan. Är lika med K plus 2. Men det kan också vara den yngre som är 2 år äldre än kvinnan.
Om man nu säger att jag bara känner dom om info 0, ekvationen där, och ekvationen under tvåan, då går det inte att lösa. Då har jag bara två ekvationer, jag vet inte ens vilken av dem som är rätt i tvåan. Så det blir nolla för tvåan. Då är frågan om vi kan kombinera det här på något sätt. Vi vet att kvinnan är ett år äldre än en av männen. Och så vet vi att en av männen är två år äldre än kvinnan. Det måste ju innebära då att kvinnan är så att säga mitt emellan de här männen. Vi har en yngre här. Och så är kvinnan då två år äldre än den yngre. Men hon är ett år yngre än vad den äldre av männen är. Så då vet vi att mellan Y och K är det två år. Och mellan E och K är det ett år. Då har vi snygga samband mellan alla de tre. Och vi vet då att summan av dem är 94 år. Då kan vi lösa det. Det ser vi väl direkt. Om vi inte gör det så kan jag säga att Y den yngre plus kvinnan som då är också Y plus 2. Plus den äldre som också då är I plus 3. Är lika med 94. Och då kan vi läsa ut vad I är ur detta. Och då har vi ju klar på åldrarna på allihopa. Däribland kan vi svara på frågan. Så rätt svar är att med 1 och 2 kan vi tillsammans svara på frågan. Så rätt svar det får då bli C. 1 med 2. Det tycker jag var en intressant uppgift med de här alternativa relationerna i ålder. Uppgift 6. Det är Gunvor köpte en bil för 6 år sedan. Den hade värdeminskning. 15% det första året. För att sen var 10% per år. Och vad kostar den nya bilen? Och då tolkar jag det här som så att det var en konstant värdeminskning i kronor varje år. Det var alltså inte 10% av det värde som man hade när året började, utan var 10% av det värde bilen hade när den var ny. Jag skriver upp här vad stor värdeminskningen var. Bilen kostade X, säger vi. Första året så var värdeminskningen då 0,15 gånger X. Nästa år 0,10 gånger X. 0,10 gånger X. Och så vidare. Värdeminskningen de fyra första åren var 68 200. Ja, men då vet vi ju att vi hade ju en värdeminskning som väl var ja, tre stycken gånger 0,10x och en som var 0,15x. Och det blir 68 000. Då måste vi ju kunna räkna ut hur stor x var, alltså vad nypriset var på bilen. Det är det de frågar efter, så vi kan svara med info 1, ett plus där. Kan vi då svara med info 2? Ja, vi vet då att när vi har gjort 6 stycken värdeminskningar, då är bilen värd 90 000 kronor. Efter 6 år, jag tar det i huvudet, så har den väl sjunkit i värde med 0,65x. Och är då värd 0,35x. Och så vet vi att det måste vara 90 000 kronor. Det är klart vi kan säga då vad bilen hade som nypris. Ett plus för det. Så mitt svar är att vi kan svara på frågan med 1 och 2 var för sig. Så rätt svar blir D, David. Uppgift 7. Vi har en burk. Det finns kulor med 4 färger. Röd, vit, blå och gul. De blå kulorna lika många som de gula. Hur stor är sannolikheten att en slumpmässigt vald kula är röd? Ett sätt att veta det är att säga att det är en viss andel av dem, av alla kulorna som är röda. Och det kan vi veta genom att vi får veta det direkt så säger med andel.
Eller också får vi veta då hur många kulor det finns och hur många som är röda, så kan vi räkna ut det hela. Jag tittar på info 1, men jag kunde ha ritat en tabell först kanske. Att vi har röda kulor, vita och blå. Och så har vi gula. Och det är min standard, eftersom det ganska ofta finns gröna föremål också. Så vi inte kalla gula för G, även om det i det här fallet skulle funka. Jag brukar kalla gult för Y, för yellow. Så är det en liten möjlighet att göra fel som jag har blivit av med. Och då finns det alltså R stycken röda kulor, det finns V vita kulor, det finns blå, det är B, och de var ju lika många, de gula. Så då finns det B stycken yellow kulor. Och så det var ur nollan det. Så får vi veta ur info 1 att det är 13 kulor som är vita. Men det här säger ju ingenting. Det kan ju vara så att det finns en miljon kulor och nästan alla är röda. Då är sannolikheten närmast 1. Det också kanske finns, ja, vi säger en röd kula och det finns en miljon blå kulor. Ja, då är sannolikheten närmast 0. Så vi kan inte svara på frågan med ettan, det blir nolla för den. Då får jag info 2. Ja, totalt finns det 38 kulor i burken. Det innebär alltså att antalet kulor är 38. Men vi vet inte alls hur de är fördelade. Det är 25 stycken som är någonting annat än vit. Vi har ingen aning om hur många som är röda eller vit eller blå där. Så info 2 kan vi inte svara på frågan med. Kan jag då kombinera detta? Jag skriver här att det är lika med 38 för att minnas det. Kan kombinera ettan och tvåan. Kombinera dem så får jag att röd plus 13 plus 2b är lika med 38. Det är ju en viss begränsning, men det finns väldigt många varianter på kombinationer av R och B här som blir 38. Så vi kan inte svara på frågan med 1 och 2 tillsammans heller. Va? Så rätt svar det får bli E, ej genom de två påståendena. Uppgift 8. Det är en kommun och där kostar det kommunala vattnet då. Den här personen har en årlig fast avgift på 1000 kronor. Och en rörlig avgift på 8 kronor. Hur mycket vatten har han förbrukat under året? Det här ger väl en ekvation, en rät linje. Så vi säger att avgiften, den totala, va? Ska jag kalla den för A, avgiften. Den är den fasta avgiften som är 1000 kronor. Och därtill 8 kronor. Gånger, jag skriver förbrukning, 8 gånger F. En ekvation är med två obekanta ur själva ingressen. Då tittar jag på info 1. Vattenräkningen skulle ha blivit dubbelt så hög om man hade förbrukat 375 kubikmeter mer vatten. Alltså det hade blivit 2 gånger A. Är lika med då fasta avgiften 1000 plus 8 gånger F plus 375. Kombinerar jag då ingressen info 0 med info 1 så har jag ju två ekvationer. Jag har två obekanta. Då går det att lösa. Så det blir plus för ettan. Titta på info 2. Om man slår ut den fasta avgiften per kubikmeter vatten som man förbrukat blir den 4 kronor per kubikmeter. Alltså den fasta avgiften på 1000 kronor dividerat med förbrukningen blir 4 kronor. Ja, då vet jag att förbrukningen är 250 kubikmeter. Det var det de frågade efter.
Det var en luris att det var så vansinnigt enkelt att räkna ut ur tvåan, tycker jag. Det blir ett plus för två. Vi kan så svara på frågan med ett och två var för sig. Rätt svar blir D, David. Uppgift 9. En tom lokal har form av trätblock. Luften i lokalen har en densitet då 1,3 kilo per kubikmeter. Hur mycket väger all luft i lokalen? Och det här var väl ett lite krångligt sätt att ställa frågan, som egentligen är: vilken volym har lokalen? Info 1. Lokalens golv har formen av en rektangel där förhållandet mellan sidornas längder är 1:2. Det här talar ju inte om någonting om vilken volym lokalen har. Vi vet ju ingenting om höjden. Så det blir en klar nolla för info 1. Tittar vi på tvåan. Lokalens höjd är 6 meter lägre än dess bredd och 15 meter lägre än dess längd. Nu blir det lite ekvationer här då. Att höjden, det är lika med bredden minus 6. Och höjden är lika med längden minus 15. Två ekvationer men tre obekanta. Så det här kommer inte att gå. Då prövar jag att kombinera ett med två. Och i ett, där har vi ju ett förhållande mellan bredd och längd. Alltså, skriver ettan då så här, att bredden är lika med längden genom 2. Och nu har jag fått tre ekvationer och jag har tre obekanta, och då går det här att lösa. Jag kan räkna ut vad bredd och höjd och längd är. Då vet jag vilken volym lokalen har. Och så vet jag densiteten, och då kan jag räkna ut vad luften väger. Så ett tillsammans med två svar på frågan. Rätt svar blir då C, Cesar. Uppgift 10. På en biograf hade de popcorn och lösviktsgodis. Och så på en månad var svinnet på lösvikten 3 kilo. Hur stort i procent var svinnet på lösviktsgodis under månaden? Eftersom vi vet hur stort svinnet var på lösviktsgodisen, så är frågan egentligen: hur mycket lösviktsgodis såldes under den här månaden? Info 1. Under månaden sålde biografen dubbelt så mycket popcorn som lösviktsgodis i kilo räknat. Jag kan göra en ekvation av det, även om det inte leder så långt. Popcorn är lika med 2 stycken gånger lösviktsgodis. Vi kan inte svara på frågan hur mycket lösviktsgodis som såldes utifrån detta, så det blir nolla för 1. Info 2. Under månaden var svinnet på lösviktsgodis 170% större än svinnet på popcorn. Ja, men hallå nu. Det är ju en helt ny parameter här, popcornsvinn. Jag skriver då lösviktsvinn. Det var 3 kilo. Det vet vi. Och det är lika med 170%, 1,7, av popcornsvinn. Så vi vet alltså hur stort svinnet var på popcorn. Men vi kan inte tala om hur många procent svinn vi hade på lösviktsgodis. Vilket ju också var en variant på frågan hur mycket lösviktsgodis som såldes. En nolla blir det för info 2. Kan jag då kombinera info 1 med info 2? Jag tycker att vi har för många obekanta här. Att tvåan hjälper oss räkna ut
hur mycket svinn vi hade på popcorn. Det ger oss ingenting om man säger hur stort svinnet var i procent av lösviktsgodisförsäljningen. Vi har ingen ledtråd till hur mycket lösviktsgodis som såldes. Så det blir nolla totalt sett här. Alltså ej genom de två påståendena. Så rätt svar får bli E, Erik. Uppgift 11. Det kan se lite svårt ut kanske. Vi vet att x är större än y som är större än 0 och att x är större än z som är större än 0. Är y större än z? Det kan klarna om jag ritar upp en tallinje här. Vi har en nolla här. Och så vet vi att x är större än y som är större än 0. Då är x här borta och så är y här någonstans. Och så en andra sak vi får veta här då att x är större än z som är större än 0. Då vet vi också att z ligger någonstans här emellan. Men vi vet faktiskt inte om z ligger på den sidan av y eller på den sidan av y. Och det är det som frågan gäller. Då har jag tänkt för info 2 och så säger jag då info 1. Det är roten ur y i kvadrat. Det får vi veta att det är mindre än z, roten ur z i kvadrat. Och eftersom vi vet nu att allting är större än 0 och så har vi inga problem med minnestecken här. Roten ur y i kvadrat, det är ju y det. Så vi kan skriva om detta som att y är mindre än z. Det är det som står i ettan. Och det är svar på frågan. Är y större än z? Frågar de. Nej, kan vi säga. Det är det inte. Vi kan svara på frågan. Det är inte större än z. Så vi kan svara på frågan med hjälp av ett. Det är ett plus då. Tittar jag på info 2. Jag skriver upp det här ordentligt så här. Minus xz mindre än minus xy. Så vet vi då att x är ett positivt tal. Då kan vi dividera med det positiva tal på båda sidor. Det står att minus z är mindre än minus y. Om jag då multiplicerar båda sidor med minus 1 eller tar bort minustecknet hur jag nu vill uttrycka det, så ska jag då vända på det här mindre än tecknet. Och minus 3 är ju mindre än minus 2, men ändå är ju plus 3 större än plus 2. Så det blir så här då att z, det är större än y. Och vi kan då svara på frågan återigen. Nej, y är inte större än z, men vi har svar på frågan. Det blir plus där. Vi kan så svara på frågan med 1 och 2 var för sig, så rätt svar blir D, David. Uppgift 12. En vaktmästare ansvar för sjukhusets cykelställ. Det är ytterligare en sån här pratig uppgift. Vaktmästaren har sig inte med saken att göra, inte ansvarsfrågan. Och heller inte att det är sjukhuset som har cykelställ. Det finns cykelställ och där står det 360 cyklar. Hur många är sjukhusets cykelställ? Och jag tolkar det som då att ett cykelställ, det är någonting så här. Det är ett, så där ser cykelstället ut och så är det plats då för en rätt många olika cyklar i det. Så det är inte 360 cykelställ vi har. Det är kanske bara 10 cykelställ med plats för 40 cyklar, vad vet jag, i varje cykelställ. De borde ha klargjort att vad som menas med cykelställ, ska jag säga. Info 1 lyder, en trettondel av platserna i cykelställen är tomma. Och frågan är, hur många cykelställ har de? Ja, men vi vet ju ingenting om vilken kapacitet cykelställen har. Är det 2 cyklar i varje cykelställ eller är det ja, kanske 400 platser i ett enda cykelställ? Det vet inte vi. Så vi kan inte svara på frågan med hjälp av ettan. Det blir nolla där.
Info 2. Ett cykelställ rymmer 15 cyklar. Om vi nu bara kombinerar ingressen med info 2 så vet vi inte alls hur många cykelställ det finns. Det kan finnas 100 cykelställ som är knappast används. Så det blir nolla med info 2. Och nu kommer då frågan om vi kan kombinera info 1 med info 2. Och räkna ut hur många cykelställ det finns. Jag kan göra ekvationer av det, men jag struntar i att göra det. Va? Ur info 1 får vi att om en trettondel av platserna är tomma så är då 12 trettondelar belagda. Och 12 trettondelar, det är 360 cyklar. Alltså finns det då 390 platser. En trettondel är tomma, alltså är 30 stycken tomma då. Men med tvåan, den säger att det finns 15 cyklare, 15 platser i varje cykelställ. Så antalet cykelställ, det är då 390 genom 15. Och det blir väl, säger min huvudräkning, 26 cykelställ. Hur som helst så går det att räkna ut, även om man skulle räkna fel i huvudet. Det går att få ett svar på frågan, hur många cykelställ det finns, med 1 och 2 tillsammans. Så rätt svar, det blir C, Cesar. Den här uppgiften får inte riktigt plats på skärmen, men jag låter bli att förminska det. Det är ju bara de gamla vanliga svarsalternativen som kommer, som inte syns. I rektangeln ABCD har vi dragit då diagonalerna AC och BD. Sträckan AB är 5 cm. Jag skriver 5 här då. Och de frågar hur stor är vinkeln AED? Det är den här vinkeln de frågar om. Info 1. Sträckan AB är en tredjedel av sträckan BC. Det betyder att BC är 15. Jag skriver att det är ur info 1. Om vi då har en triangel här. Jag tänker mig att ABC är en triangel. Ja, då vet vi ju. Måste vi kunna räkna ut. Vilken vinkel vi har där. Och den vinkeln måste vara samma som den här vinkeln är. Det är så symmetriskt och fint allting. Och då kan vi räkna ut hur stor den här vinkeln är. Den är ju 360 grader minus de här två identiska vinklarna. Så vi kan svara på frågan, tycker jag, med info 1. Vi kan räkna ut hur stor vinkeln i AED är. Plus för 1. Info 2. Sträckan BC är 15 cm. Jaha. Det fick vi veta också i lösningen av 1 att det var 15. Och utifrån det så kunde vi räkna ut hur stor vinkeln AED är. Och då kan vi göra det såklart nu också. Så vi kan också svara på frågan med info 2. Nu har jag förminskat. För att vi ska kunna se alternativ D. Vi kan ju svara på frågan med 1 och 2 var för sig. Så rätt svar blir D, David. Uppgift 14. En indexuppgift. I december år 00 fanns det 5 personer som var 105 år eller äldre. Hur många som 105 år eller äldre beräknas finnas år 2030? Jag löser den här indexuppgiften som jag brukar göra. Då, att jag ritar en tallinje. Jag då skriver in alla de år som anges överhuvudtaget. Vi har året 00, 2000. Vi har året 30.
Och så vet vi att index år 00, det är 100. Och vi vet också att antalet år 00, det är 5. N är lika med 5. Det är vad vi vet ur info 0. Info 1. Antalet personer som är 105 år eller äldre beräknas öka med mer än 5 personer per år under den här perioden 01-30. Frågan är, hur många kommer att finnas år 2030? Info 1, det kan ju vara att det är bara 6 som tillkommer per år, eller kanske 600, vad vet jag. Vi kan inte svara på frågan med info 1. Det blir nolla för ettan. Info 2. Index för december år 2030 beräknas vara 36 gånger högre än december år 2000. Ja. Jag byter till en röd penna för att det ska framgå att jag nu håller på med info 2. Enligt info 2 så är index år då 30, det är 36 gånger högre, 3600. Men är inte det här att krångla till det hela? Det är 36 gånger fler som är över 105 år 2030. Och så var det ju 5 stycken som var då år 00. Då måste det bli 180 då, tycker jag. Viktigt är inte att jag räknar rätt nu, utan att det går att räkna ut. Men 180 var väl inte så svårt att räkna fram. Då kan jag ju svara på frågan. Hur många sådana här gamlingar som vi har år 30, ett plus då? Jag kan alltså svara på frågan med informationen 2, men inte med ettan, så rätt svar blir B, Bertil. Uppgift 15. Vi har en idrottsanläggning, där finns det då ståplatser och det blir sittplatser. Och så byggs den om så att man ökar antalet ståplatser och minskar sittplatserna. Och antalet åskådarplatser ökade. Hur många åskådare hade de efter ombyggnaden? Se på info 1. Att före ombyggnaden fanns det 1500 åskådarplatser och de var en tredjedel sittplatser och resten var ståplatser. Alltså vi säger då att sittplatser, info 1 sådär, sittplatser det är 500. Och SI kallar jag för, va? Och ST för stå. Det är 1000 då. Det var ju resten. Och efter ombyggnaden så ökar man antalet ståplatser med 70%. Då vet vi hur många det var. Det var ju 70% mer än 1000. Och så vet vi att sittplatserna utgjorde 15% av det totala antalet åskådarplatser. Det här kan jag ju räkna fram då. Va? Att det blir 1700, viktigt att det går att räkna fram det. Sittplatserna, de är 15% av det totala antalet åskådarplatser. Det måste då gå att räkna fram. Om 1700 motsvarar 85% så kan vi räkna fram vad 15% är. Och för övrigt så kan jag se i huvudet att det blir 2000 sittplatser här. Det viktiga är att det går att räkna ut det. Så det går att räkna ut det, svaret på det här. Det blir ett plus för ettan. Då är ettan övertäckt. Tvåan lyder att efter ombyggnad var 85% av platserna ståplatser. Och resterande 300 platser var sittplatser. Alltså att 15%
svarar då mot 300 platser. Men då vet vi hur många platser det fanns totalt av 15% är 300. Så det går svar på frågan också med tvåan. Så vi kan svara på frågan hur många platser som fanns efter ombyggnaden med ett och två var för sig. Rätt svar blir D, David. Uppgift 16. Göran har två vågar, men båda visar fel. Vad väger Göran? Info 1. Medelvärdet av vågarna anger, som Görans vikt är 128 kilo. Men vi vet ju från ingressen att båda vågarna visar fel. Så vi har fast ingen aning om vad Göran väger. En nolla för ettan. Info 2. Den ena vågen visar 136 kilo och avviker med 16 kilo mot vad den andra vågen. Den andra vågen visar 10 kilo fel. Då kan vi rita upp våra fall här. En våg väger, visar alltså 136 kilo. Och det är 16 kilo skillnad mot den andra vågen. Så den andra vågen kanske då visar 120 kilo. Den kanske också visar 152 kilo. Vi vet inte vilket. Den andra vågen visar 10 kilo fel. Så om jag fortsätter det spåret att andra vågen visar 120 kilo. Då har vi att Göran, han väger då 110 kilo eller 130 kilo. Och i det andra fallet, att våg nummer 2 visar 152, då väger Göran 162 kilo. Eller Göran väger 142 kilo. Så jag har fyra möjliga viktare på Göran. Så tvåan kan vi inte använda. Det blir noll för tvåan. Kan vi då kombinera ett med två? Ja, jag tycker inte vi kan det riktigt. Lägga in då informationen från ettan i den graf jag gjorde för tvåan. Så kan det ju inte vara så att våg nummer två visar 152 kilo. Så det får vi bort. Utan vi får då ta att våg nummer två visar 120 kilo. Och för då stämmer ju med att medelvärdet av vågarna är 128. Men Göran, han väger 10 kilo skilt ifrån 120. Vi vet inte om det är 110 eller 130 kilo. Så det går inte att svara på frågan. Det finns två möjligheter här. Det är ett rätt svar. Det blir E, ej i de två påståendena. Uppgift 17, det är provets talteori här. A är ett givet heltal, bestäm talet A. Vi kan ju minnas då att det är ett heltal. Men det är inget som hindrar att det är positivt eller negativt, det vet vi ingenting om. Info 1 lyder, ökar talet A med 6 och dividerar med 2, blir kvoten mindre än A. Min ekvation här då. Talet A ökat med 6 och dividerat med 2. Det är mindre än A. Jag kan skriva lite snyggare. A genom 2 plus 3 är mindre än A. Så subtraherar jag då en halv a på båda sidor så vi får att 3 är mindre än a genom 2. Eller att 6 är mindre än a. Alltså här funkar det, vi får ett a. Det kan vara egentligen vilket heltal som helst som är större än 6. Alltså 7, 8, 9 och så vidare.
ett oändligt antal möjliga svar. Så vi kan inte svara på frågan med info 1. En nolla för den. Då säger jag på info 2. Ökar jag talet A med 10 och dividerat med 2 blir kvoten större än A. Alltså att A plus 10 genom 2, det är större än A. A genom 2 plus 5 är större än A. Jag flyttar över den här A genom 2 till högra sidan, så får jag då att 5 är större än A genom 2. Och så skriver jag här vid sidan om, för det börjar bli ont om plats, att A, det är mindre än 10. Och så är det också ett heltal. Så att A, det kan vara då, ja, det kan vara 9, kan också vara 8, kan vara 7, 6 och så vidare, ända långt till de negativa talen. Vi kan inte svara på frågan med 2, så det blir nolla där då. Kan jag då kombinera 1 med 2 och få ett svar? Nej. Enligt ettan så kan A vara 7, 8, 9 och så vidare vad som helst. Och enligt tvåan så är det också då 9, 8, 7 och neråt. Så vi har tre tal som överlappar här, 7 och 8 och 9. Så vi kan säga att A är 7 eller 8 eller 9, men vi vet inte vilket. Så rätt svar det blir E, ej genom de båda påståendena. Uppgift 18. I en klass är det lika många pojkar och flickor. Lika många pojkar som flickor. Det är lätt att missa sådana här uppgifter tycker jag. Där hade man ett prov. Och provet gav till resultat att eleverna fick 1 eller 3 poäng. Och bara hela poäng. Så det är alltså 1 eller 2 eller 3 de fick. Hur många elever finns i klassen? Info 1. 17 elever fick det vanligaste resultatet som var 2 poäng. 7 elever fick 1 poäng. 25% av eleverna fick 3 poäng. Då gör jag här en liten finess. Det blir så jobbigt om jag skriver en 1 och menar 1 poäng eller så. Jag menar att A, det står för 1 poäng. Och B för 2 poäng. Och C för 3 poäng. Då blir ekvationen mycket tydligare. Det betyder att jag sätter upp ur ettan då att värdet B, antal som fick 2 poäng, det är lika med 17. Och de som fick 1 poäng, det var alltså det är A styck, det är värdet A. Det har 7 elever. Och så 25% fick då C-poäng. Men de här två första, de som har värdena A och B, de är ju 24 stycken. Och det måste vara 75%. Då kan jag svara på frågan hur många elever som finns i klassen. Om 3/4 är 24, jag tar om det. Om 3/4 är 24 så finns det väl då 32 elever i klassen. Det är viktigt att det går att räkna ut. Ett plus för 1. Info 2. Av de 17 elever som fick 2 poäng var 8 pojkar. Vilket för övrigt var hälften av klassens pojkar. Ja, det här var riktigt lurigt tycker jag, va? Det finns 8 pojkar som har 2 poäng. Det betyder att antalet pojkar då är 16. Eftersom när 8 var hälften. Men så står det ju här uppe.
där jag nu markerar här, att det är lika många pojkar som flickor. Och det betyder att antalet flickor också är 16. Och det betyder ju att antalet elever är 32. Så vi kan räkna ut det här. Det här var en fint de gjorde. Därför att hela uppgiften handlar om någon betygssättning. Och så plötsligt så har betygen inte att göra med svaret enligt Info 2. Hur som helst, vi kan svara på frågan genom 1 och 2 var för sig. Så rätt svar blir D, David. Uppgift 19. År 1995 skadades svenska vattentäkter endast av vintervägsalt. År 96 skadades 27 svenska vattentäkter av antingen då vintervägsalt eller andra miljöfaktorer. Men det var alltså 95 så var det bara saltning som skadade dem, förstår jag. Hur många vattentäkterna skadades enbart av vintervägsalt år 1996? Och jag löser det här som jag brukar göra med mina fyrfältare. En traditionell fyrfältare handlar ju om att det är någonting som kan ha två värden, så att säga. Det är pojkar eller flickor och de har någon egenskap. De är bruna eller blåögda. Så det finns fyra möjligheter. Det här liknar det. Att det är två år vi talar om, 95 och 96. Och då får vi skador på de här åren av salt eller andra miljöfaktorer. Och det är alltså ingen av de här vattentäkterna som skadas av båda sakerna. Då löser jag det som jag gör med mina vanliga fyrfältare. Att jag ritar här ett fyrfält, sådär. Ja, de här två åren, 95 och 96, skador uppstår genom salt eller genom någonting övrigt. Och så ritar jag ett sånt där diagram också för den informationen som jag får ur Info 2. 95, 96, salt och övrigt. Och så gäller det att pricka in allt jag får veta från början i ingressen. 95, här skadades de endast av vintervägsalt. Det betyder att det är noll skador av övriga skäl. Så där, info 0. 96 skadades 27 vattentäkter. Det är summan av vad jag ska ha i de här fälten ovanför, salt och övrigt. 27 ska det stå där också då. Hur många vattentäkterna skadades av vintervägsalt år 96? Ett frågetecken där för det vi ska söka. Och eftersom jag nu då skriver på så här olika ställen så kan jag befria mig från att jag ska täcka över informationerna. Här har vi nu info 1 då i den här. Och har jag röd penna här. Det var 3 vattentäkter färre som skadades av enbart vintervägsalt 96 än året innan. Alltså om vi då kallar dem för X95 så är det X-3. Om vi då vet X så har vi då tänkt in vad rutan, det frågetecknet är, men det gör vi inte. Så då blir det nolla för ettan här. Jag byter nu till en grön penna när jag jobbar med Info 2. Antalet skadade vattentäkter hade år 96 minskat med 2 jämfört med året innan. Det betyder väl att de var 29 då. År 95. Men kan jag ju det här räkna ut vad jag har för värde upp i den här rutan där jag har det här frågetecknet? Nej, det kan jag inte göra. Så det blir nolla för tvåan också.
Då ska jag se om jag kan kombinera ett med två för att få ett svar här. Och jag byter då till en brun penna när jag för över uppgifterna från tvåan. Ja, två kunde jag skrivit ovanför så där. Men nu kombinerar jag ettan och tvåan. Då får jag över den här uppgiften, 29. Det var ju den enda vi fick där egentligen. Det är att 29 ska det stå där. Jaha, och eftersom det var 0 i den här övrig rutan så måste ju x då bli lika med 29. Och då i frågeteckenrutan så måste det stå 29 minus 3 blir 26. Sagt, det viktiga är att jag kan räkna ut vad det ska stå i frågeteckenrutan, inte det verkliga värdet. Hur som helst, jag har räknat ut hur många vattentäkterna som skadades av salt år 96. Det jag gjort är att kombinera 1 med 2, så rätt svar blir då C, 1 tillsammans med 2. Det här tycker jag är en mycket tydligare lösning än att sätta upp jobbiga ekvationer som jag försöker lösa och lätt kan göra fel på. Uppgift 20. Vi har en tandkräm, vi höjer priset på den och så ändrar vi också tubens storlek så att den väger 10% mer. Hur stor var den procentuella prishöjningen per viktenhet tandkräm? Jag tittar på ettan då. Före höjningen kostar en tub tandkräm 19,50. Vi vet ju vad tandkrämen kostade före höjningen. Men vi vet ju inte alls vad den kostar efter höjningen. Då kan vi inte tala om någonting om hur stor prishöjningen var per viktenhet inte. Så det blir nolla för ettan. Då info 2. Priset på en tub tandkräm ökade med 19%. Ja, om priset ökar med 19%. Men vi får 10% mer tandkräm. Ja, då måste vi kunna räkna ut vad prishöjningen var per viktenhet. Så det blir ett plus för tvåan. Om jag bortser från sådana här ränta på ränta-effekter så ökar ju priset per viktenhet med 9%. Jag kan svara på frågan med hjälp av två, men ej med ett, så rätt svar det blir B, Bertil. Efter 21, när ett prov, 80% av eleverna blev godkända. Hur många flickor i klassen blev inte godkända på provet? Jag kan lösa det som en fyrfältare. Jag kan också lösa det med någon form av ekvation. Men jag kör mina fyrfältare, behöver inte tänka så mycket. För det finns ju två sorters människor här. Det finns pojkar och flickor och de har två sorters egenskaper. De är godkända eller underkända. Jag ritar då fyrfältaren här för info 1. Jag har pojkar och flickor. De är godkända och de är underkända. Och då skriver jag rätt in här vad jag hittar då i ingressen här. 80% blev godkända. Hur många flickor blev inte godkända? Alltså hur många flickor blev underkända? Jag sätter frågetecken i den rutan så vi ska fråga efter någonting. 80% var godkända. Ja, det finns totalt då x elever i klassen, 0,8 var godkända. Och 20% och 0,2 var underkända. Det är allt vad jag kan hitta i ingressen.
Jag besparar mig nu som fyrfältare att täcka över de olika informationerna. Jag skriver nu första diagrammet med röd penna, vad jag läser ur info 1. Det var 4 flickor färre än pojkar som blev godkända på provet. Jag kallar då godkända pojkar för Y och godkända flickor för Y-4. Kan jag med det här räkna ut vad det ska stå då i frågeteckenrutan? Nej, det kan jag absolut inte göra. Så det blir nolla där. Jag byter till min gröna penna och går över till rutan för info 2. I gymnasieklassen finns det 30 elever. Jaha, då vet jag där att det är 30. Och jag vet också då att det var underkända då var 6 stycken och godkända var 24 stycken. Kan jag ur det här räkna ut hur många flickor i klassen som inte blev godkända? Nej, det kan jag inte göra. Så det blir en nolla för info 2. Så tar jag min bruna penna och försöker kombinera ettan med tvåan. Jag tar uppgifterna som jag har i tvåan. Skriver in dem här då att det är 30 där. 6 och 24. Ur det kan jag då räkna ut hur många godkända pojkar och flickor det fanns. Y plus Y minus 4 ska bli 24. Det innebär att det var 14 godkända pojkar och 10 godkända flickor. Kan jag ur det här räkna ut hur många underkända flickor det var? Nej. Jag vet faktiskt inte alls hur många underkända pojkar det var. Jag vet ju att underkända pojkar och underkända flickor tillsammans ska bli 6. Men inte alls hur det är fördelat. Finns ingen ledtråd till det. Så jag kan inte svara på den här uppgiften ens med 1 och 2 tillsammans. Så rätt svar blir E, ej om de båda påståendena. Jag vill då lägga till här att jag tycker att min metod med fyrfältsuppgifter med en grafisk lösning är väldigt effektiv. För hade jag försökt skriva upp den här informationen som ekvationssystem så hade det blivit väldigt, väldigt svårt. Här tycker jag att jag ser direkt att det helt enkelt inte finns information om hur många underkända flickor det var. Jag kan kombinera de här underkända ungdomarna som ska bli 6 tillsammans på 7 tänkbara sätt faktiskt. Och då ser jag i alla fall jag direkt att det inte går. Att rätt svar ska vara E. Uppgift 22. Annika har sedlar i valörerna 50, 100 och 500 kronor. Och det sammanlagda värdet, det är 21 000 kronor. Hur många sedlar respektive valör har Annika? Och det här är också en sån här uppgift som vi hade förut. Att det blir så lätt rörigt ifall jag kallar de här sedlarna för 50, 100 och 500. Det jag kallar dem för A, B och C. Då blir det mycket lättare för mig i alla fall. Jag skriver här A och B och C. Nu har det varit en brun penna men den är väl fin också. Info 1 då. Annika har 100 sedlar. Av dem är 30 av dem 500 kronor sedlar. Jag kan sätta upp det då lite grann så här. Och det är då att A plus B plus C, det är lika med 100. 100 stycken sedlar finns det. Värdet av dem, ja det hade vi haft inte som en info 0 här. Det är 21 000 kronor. Det innebär att A gånger 5 plus B gånger 10 plus C gånger 50 är lika med, jag skriver 2160, så där, jag tar bort den nolla hela vägen. C,
Antal 500 kronor sedlar är lika med 30. Kombinerar jag nu de här info 0 med info 1, då har jag tre ekvationer och tre obekanta. Det går att lösa, så det blir plus för ettan. Info 2. Antal 500 kronor sedlar. Antal 100 kronor sedlar är större än antal 50 kronor sedlar. Alltså B är större än A. Nu har jag två ekvationer. Den i nollan och den i tvåan. Jag har tre obekanta. Och dessutom haltar ju informationen i tvåan väldigt. Det är ju en olikhet och inte en likhet. Sådana här uppgifter är dock lite krångliga. Därför att hon hade ju ett helt antal sedlar. Så det är en restriktion som läggs på att det måste vara en heltalslösning. I alla fall så känner jag att det här är inte en restriktion som är så allvarlig att den kommer att påverka lösningen. Så jag säger att det blir 0 för 2. På högskoleprovet, där måste det gå undan. I den här verkliga världen utanför högskoleprovet så har jag nog satt mig ner och gjort något motexempel och visat att det finns minst två olika lösningar. Så att det inte går att svara med info 2 enbart. Men det hoppar jag över nu, för nu är det bråttom här. Och jag känner mig alldeles säker på att det här är rätt i alla fall. Så därför så nöjer jag mig med att säga att det går att svara på frågan med 1, men ej med 2, så rätt svar får bli A. Jag tycker jag kan sammanfatta den här uppgiften med att det var i alla fall två uppgifter här som jag kunde lösa som fyrfältare, och det passar mitt kynne väl att slippa göra jobbiga ekvationer. Och just här var det inte alldeles självklart att de här uppgifterna om vägsalt och vad det var, att det verkligen var fyrfältsuppgifter. Tack för att du tittade så här långt. Lycka till. Hej då.